Här har de varit tiden 37:96 och inga fel. Nästa startande, startnummer 25, Maria Tomten Andersson med pussel. 26 och 27 kan hålla sig beredda. Och vi blir starten med 28, 29 och 30 att hålla sig beredd. Där borta efter den. Jag ska inte svära. Nej, men jag bara menar dumma hund. För jag tror inte han rev här. Nej, där tror jag det var efter A-hindret och sen vet jag fan om det inte var efter. Ja, det gick jag. Ja, det är vägen. En rivning. Men det står i alla fall, för det här är så himla nöjd. Det var jättesnyggt. Du sa det, ja, vi är färdiga. Vi är jättesnyggt. Vinna på som en liten Det blir prisutdelning för klass 2 medium. Klass 2 medium alltså kommer ha prisutdelning alldeles strax vid klubbstugan. Medium. Jobba då!